Hallå och välkommen till Helt enkelt. Idag är det lördag, vi vaknade ungefär 8:30 och tog bilen direkt, kopplade på hästtransporten, körde in till tippen, tömde ett helt lass med slängegrejer då från min mamma. Sen så körde vi in och handlade, körde hem till min mamma, käkade frukost och jag tänkte alltså att jag skulle vlogga allt detta också, men jag glömde det, alltså att kameran låg hemma. Så att jag fick börja nu. Nu har vi varit hos min mamma, Pontus håller på för fullt med att måla i källaren. Och sen ska han även lägga golv idag, han har kaklat på toaletten och lite sånt där. För att vi ska kunna bo där. Och jag är hemma för att jag ska fylla hästtransporten med grejer som vi ska flytta. Och det är sånt skit som man använder inte det, men man vill inte slänga det typ. Så det tänkte jag att ni skulle få följa med på idag. Först tänkte jag visa en sak som vi fick av en av våra följare. Och det är faktiskt en tavla som han själv har gjort till oss. Och för vår del är det svårt att fatta att någon så här utomstående som tittar på våra YouTube-videos vill göra en tavla och skicka till oss. Alltså bara någon som inte ens känner oss vill ge oss en sak. Alltså vi blir jätteglada och vi uppskattar det verkligen jättemycket. Så jag tänkte visa den först. Den är verkligen jättefin. Och vi gillar den jättemycket. Och vi tänkte först att den skulle sitta på väggen i vårt YouTube-rum där vi spelar in videos. Men eftersom vi håller på att flytta så är det inte lönt att börja sätta upp grejer. Utan vi kommer att sätta upp den när vi har flyttat. Så då kommer ni få se den igen. Och vi är jättestolta över att ha den såklart. Och självklart så vill jag ge en liten shoutout till hans Instagram. Och istället för att jag ska beskriva vad den heter så filmar jag direkt på min telefon. Så får ni se och så tycker jag självklart att ni ska gå in och följa där. Så in och följ hans Instagram. Och sen så drar vi väl igång denna dagen. Se hur mycket vi orkar idag. Du vet inte, man kan ju inte säga att det är sådär jättelätt att både jobba heltid fysiskt och samtidigt ha djur och häst och barn och flytta och renovera och slänga mög och alltså det är kaos just nu. Så det är därför det inte kommer upp så mycket videos på YouTube. För att vi orkar helt enkelt inte. Hashtag. Vi orkar helt enkelt inte. För när vi väl kommer hem, alltså vi säger att vi jobbar och så är vi hemma 16:45. Sen så ska jag ju till hästen antingen då eller senare. Eller så ska vi köra hem till min mamma, fixa något där. Eller så ska vi packa hemma. Vi ska hinna käka, jag ska hinna fixa alla djuren hemma, jag ska hinna vara med min dotter. Sen ska hon lägga sig vid 7:30, då måste man vara hemma till dess. Och när hon väl har lagt sig, ja då får man ta tag i lite tvätt och andra grejer. Och ska man då sätta sig och redigera efter det så får man sitta och redigera till typ... Ja, så man, det tar ju ett par timmar att göra en riktigt bra vlogg. Och sen ska den så här, renderas, sen ska den laddas upp. Och sen ska man göra beskrivningar och du ska göra thumbnail. Alltså, ja man hade väl varit sänkt till kanske 11-12 någonting. Och sen ska man upp 20:05 på morgonen igen. Så att det kommer lite så här då och då när vi känner att vi orkar. Men vi kommer komma igång igen så fort allt det här är över. Så ni får bara hålla ut så kommer det bli bättre. Jag kan inte påstå att det här är något som man stolt visar upp. Men här är ett rum som vi håller på med just nu och här är totalt kaos. Det är alltså hur vårt liv ser ut just nu. Slängehög, där är julsaker i en hög och det är bara lite av det. Där är lite inredning, gardiner, där har vi massa kassar som är sorterat med typ sängkläderna, filtar, handdukar, ytterkläder vi kommer använda sen. Där är som ska slängas insamlingen och där är som vi ska använda och där är som vi ska ha kvar. Ni vet när man inte ska flytta till något större, där är inga förvaringsmöjligheter så kan vi varken spara allt vi vill. Eller ta med oss alla grejer som vi använder i garderober och liknande. Utan jag får sortera bort det som vi vill ta med oss. Och det som vi kan packa ner i påsar som vi sen kan packa upp igen när vi väl har hittat en gård. Eller vad vi nu kommer att flytta längre fram. Jag måste ju visa er. De är så jättesöta och små gulliga. Här är den ena mamman som har fått bebisar. Och jag hoppas ni ser något när de sitter här bak. Titta dolly. Här är min belgiska jätte. Och här är den som har fått bebisen nu. Här är pappan.
Han får sitta i en bur, i de andras bur, för att han ska få lite sällskap. Och här nere i hörnan har vi de andra nyfödda bebisarna. Kolla, här är de. Så kommer våra nya kaniner också se ut. Mm, fast de blir ännu större. Små. Det gick så fort. Kolla. Här är de. Mm. Jag tycker inte det är alls kul att bli buren. Ja, min kyckling ska vara till mormor. Kolla. Här är den. Fokusera på kameran. Kolla. Kolla på kameran. Här har vi börjat bunkra upp med lådor. Hästgrejer. Som ska ner till stallet. Och en massa skit. Alltså riktigt mycket skit. Jag vet inte ens var jag ska börja. Okej, jag håller på att sortera bland julsaker och krukor och en massa annat vi har haft här nere i källaren. Och det är ett bombnedslag, men organiserat kaos kan man väl säga. Allt här är som jag ska ha loppis på. En låda med julsaker som ska med till mormor. Julsaker som ska sparas. Millans docka har fått en säng. Slängas. En massa skit. Och det där är pantburkar alltihopa. Helt sjukt alltså. Mer loppisgrejer. Krukor. Det tar aldrig slut. Men det är i alla fall skönt att få börjat i alla fall. Bricks keep falling one by one. While sparks and flames explode on us. It's too late to call for help or ring any alarms. Cause we can save a house of hearts. Feel the tears drowning love as we fight through the smoke. Calling out for our love. But we call and we chill from the snowman. Alltså vad gjorde han? Han stod nog och samlade pantburkar i återvinningscontainerna. Ja. Man måste ju ha en inkomst på något sätt. Framme så ska vi gå ner och se hur långt han har kommit. En djävulens röra. Hitåt ska vi gå. Han är så jävla mud. Mög. Äntligen får du vara med i vloggen. Ja. Jävlar vilken skillnad. Väldigt skillnad. Mm. Jag har gjort det där.